Ja, kära vänner. Ah. Du har kört igång med andra ord. Ja, jag har gjort det. Käre vän. Vad skönt att du beger dig ut. Safaria dig. Mm, tycker du ja. Ja det tycker jag nog. Ja jag tycker det är bra. Ja. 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 Som eh, sagt var. Det här är ett folkbildningsprojekt. Och Det är ju det att man måste, man måste köra saker i rätt ordning. Och då kan det bli lite. Som det blir alltså ibland. Mm, det kanske inte verkar så tydligt. igen, mm, ja. Men vi kommer tillbaka till allt här nu och eh, vi kan väl säga som så att det är den 26 januari. Oh, 2024. Mm. Det är fredag och det är dags för ett... Oj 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 oj. Oj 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 oj, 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 oj. oj, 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 Ska vi se, tack? Ska vi se, tycker tack? Uh -oh. Ja, det tycker jag. Det gör det här jättebra. Och, och, och det som är speciellt eh, schysst, eller vad man ska säga nu, det är väl det att... Ja... Det blir ju liksom som det ska, allting. Mm. mm. Det är bra. Faktiskt. Det kan jag hålla med om. Mm. Och ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnroberg.se och att ni hakar på, på Telegramtjänsten. Ja, och vi ser om vi klarar oss utan hängningar på Facebook idag. Det mm. <går> ska man inte sig på. Nej, jag tror att trollfarmen har något med det. men Jag tror det har varit någon sån här eh, trolleriövning i natt sägs det med, med Facebook. Så det är kanske är bättre idag, jag vet inte. Okej. Okay. Ja. Ja, ja, vi får se. får vi göra. Så är det ju. Och eh, ja, vi kan väl börja bara rakt av. Så här Arctic Vad har det med någonting att göra egentligen? Vad är det för någonting, tror du? Ja, det skulle kunna ha med något att göra. Mm, det skulle kunna vara så, ja. Mm. Och vill man läsa lite om det så finns det ju naturligtvis som vanligt på din blogg. Mm. Det är med arktixin. Mm. Ja, de där stridsspetsarna skulle ju kunna användas till någonting för den eh, isotopsignaturen den är ju uppenbarligen Sovjetunionisk. Mm. <laughs> ja. Och mm. någonstans är ju de där. Det är, det är, är ju bara så. Ja, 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 ja. Någonstans är de. Det, det får man väl nästan anse vara någon form av teaterstycke det där, och. Mm. Ja, sopa ut med hela Östersjöflottan på det där viset alltså. Så hela... Det var ju inte diskret i alla fall. Det var det sista det var. Det var verkligen ja. gjort för att skapa uppmärksamhet. Ja, ah, ville, de, ville de slippa uppmärksamhet mm. så misslyckades de. Man skulle så. kunna säga att den här själva bordningen där med båtar som var märkta polis med stad svenska. Det var ju konstigt alltihopa. Undrar om inte det där var säck innan det kom på sig. Skulle faktiskt kunna vara så. Då. Ja. Som så mycket annat. Som så mycket annat ja. Mm. Ja. Och så hade vi den där Almirante Storni. Ja. Mm. hon som brann. Va? Ja. Trälastaren. Mm. Mm. Som hon drog in till Göteborg. Ja. Det hörde man inte så mycket mer. Nej stod i Svensk tidskrift.se enligt Ove Norberg här alltså. Ett skepp kommer lastat med vad då? Ja, har de hållit på med de här grejerna förr eller? Någon gång. Ja, det verkar inte vara ja. ja. Det kallas för flags. Ja. ja, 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 kanske det. Är. Ja, ja. En term, man brukar... och, och det här med NATO-anslutningen där och, och... Så det är märkligt det där och det får vi nog ta, säga många gånger. Man ska tänka på det här att eh, de strategiska överenskommelser som har gjorts mellan parter nu, alltså under så lång tid tillbaka också mm -hmm. har eh, en eh, inte obetydlig betydelse eller signifikans i de här sammanhangen. Man säljer till exempel inte världens mest avancerade luftrumsförsvarssystem till någon man inte litar på. Nej, ju man inte. Inte heller, inte heller bygger man eh, stora energiledningar för dem för transport av. och där man, nästan har, nej, nej. där man dessutom har räddat vederbörande från en statsgrupp som vederbörande hävdar är anstiftad och eller försöker i alla fall genomfört av CIA. Men då snarare då den här fettula Gulen för det var väl inte riktigt riktigt läge då att säga att det var, CIA rakt av. Va? Nej. Nej. Men, men trots att man har gjort sådana grejer då från rysk sida gentemot eller tillsammans med Recept Type Erdogan så väljer han alltså mm. att gå tvärs emot. Alltså. Mm. Och ställa han sig på USA-sidan. Ja, ja, det kan man ju tro. Mm. Det kan man ju mm. tro. Mm. Det finns de som gör det. Ja, men däribland tror jag inte att Svensk-turkiska handelskammaren är en instans. Nej, de Nej, tror inte det. Det tror inte jag heller. Nej, ja. Nej det där är ju konstigt. Ja, det Det var länge sen. Det var på den tiden som de sålde Isis-olja <laughs> <laughs> <Visst. laughs> kan säga så. Efter Isis åkte på däng där nere, efter Ryssland igen, alltså Donald Trump tog ut dem. Mm. <laughs> så ja, men det har ju hänt en del där nere. Det har ja, bildats allianser där. de senaste tio åren. Mm. Det är ju möjligt att de håller fortfarande så här tio år senare. Mm. Fast man kanske man... spelar ett spel i spelet ändå. Alltså. Mm. Och vi hoppas att de gör ja. det i det enda sättet. Ja. Och, och det är ju verkligen det här med Texas. De överväger alltså att avskilja sig från USA, då sägs det. Mm. Och, och, samtidigt som det här kommer då så, så eh, redovisar Donald Trump 10 progr progr programpunkter alltså för att krossa den djupa staten i USA. Det, det är liksom en hel öppen förklaring exakt vad han ska göra. Då kan man väl säga att när man gör det då har man, om man väl åtminstone risken för motverkan som tämligen begränsad. Ja, kan man tycka. Och då, då ska man ju sätta in i sammanhanget också faktiskt att i början när han, i, på sin presidentperiod då lägger han ner sju stycken grundpunkter för att hantera en mm. systemet, helt enkelt. Ja. Inte färdsystemet. Alltså. Ja. Newsweek mm. skriver att anledningen är att de federala myndigheterna inte kan och vill skydda regionen från invasionen av migranter. Möjligheten till utbrytning från USA är inskriven i Texas konstitution och Florida och ett antal amerikanska bortkopplade stater kan ingå i en politisk union med den. Å ena sidan kan Texas secessionsprojekt, cessation, som det har pratats om i flera år, tyckas vara ytterligare en symbolisk gest av protest. Vissa amerikanska tjänstemän Mestadels demokrater anser att detta är en obetydlig regional historia som visar, te visar att Texas-myndighetens ambitioner varje gång. Men å andra sidan har de senaste incidenterna vid gränsen till Mexiko avsevärt förvärrat frågan om utbrytningen av Texas, som tar huvuddelen av mig migrantinvasionen. Sammandrabbningar har brutit ut mellan lokala styrkor och federala styrkor som kräver avlägsnande av taggtråd, vilket ökar risken för inbördeskrig mellan staten och eh, ja, den federala myndigheten. Mm. Men, men om det är så, då är det väl är det inte lite dags för militären då kanske att steppa i det här? börjar väl dra ihop sig. Men de är ute på semesterresa. På övningsresa. En, en ganska stor del av dem. Ja, de är ju lite utspridda. Mm. Och där och där. Det. det här borde väl egentligen komma då i takt med att det inte är läge att vända om. då. Utan de måste fram. Mm, köra. Ja, precis. Ja... då oh, ja. ja, det är ju speciellt, faktiskt, måste man säga. Mm. Och nationalgardet jag tycker man ska kalla in där också. Oh. Ja, de har ju i alla fall lite möjligheter där borta. Jo, mm. de kan... Och de kan, ju alltid, de kan ju alltid jobba med marinkåren, ja, för de har ju en sån här ed. Mm. En särskild ed, ja. Mm -hmm. mm. Men det mm -hmm. förutsätter ju å sin sida då att Joe Biden bara är en liten och där, ja decimerad president. Eller reducerad. Reducerade. Han får inte vara i en kiv i alla fall för då faller våra resonemang totalt. Ja. Mm. Trump uppmanar alltså USA att skicka styrkor till Texas för att avskräcka migranter. Mitt i gränskrisen mellan den federala regeringen och Texas upprepade den tidigare amerikanska presidenten att han, om han blir omvald, planerar att arbeta hand i hand med guv guvernör Greg Abbott och andra delstatsledare för att stoppa migranter från att ta sig in. Och, och Det här bygger ju på att man har på något märkligt vis upptäckt då att det här är ju till stora delar, i alla fall en stor del, milis alltså. Mm. Och nu var det var väl någon sån här, var det inte någon från Azerbaijan, någon islamisk partiledare där som var i farten, en extremist. Jag tror det. ja. Som mer eller mindre hotade då den amerikanska befolkningen. De visste inte vem man var nu, men det skulle de strax få veta. Mm. Jag har missat ja. Så det, ja, men det har jag missat. Det har jag hört. Jag har hört det klippet med honom också. faktiskt. Så där. Så att, Så. Trump säger i alla fall att vi uppmuntrar alla stater som är villiga att skicka eh, personal till Texas för att förhindra illegala invandrare från att ta sig in och trycka tillbaka dem över gränsen. Alla amerikaner måste stödja Texas sunda förnuftsåtgärder för att skydda Texas och det amerikanska folkets säkerhet och suveränitet. Igår undertecknade 25 guvernörer en petition till stöd för Texas som nyligen utropade en invasionsregim. Media diskuterar återigen ämnet Texas avskiljare från USA. Den här gången är allt mycket mer allvarligt. Ja. Ja vad ska man säga, nu det, det drar ihop sig. Ja, bra. Ja. Vi bjuder på obstig som är folkbildande. Hör, ja, så där I början på ja, 2011-12 kanske, eller så där. då sa jag att han kunde lika bra, eller de kunde dra hem igen och ta hand om sitt inbördeskrig som måste till. Liksom, för jag, Som jag gjorde bedömningen då så måste det till Eh, någonting på hemmaplan som gör att den amerikanska befolkningen vaknar och va? så måste det dessutom till någonting som gör att den amerikanska folk, befolkningen förstår att man Det här med att kriga liksom, på andra ställen för att vinna materiell nytta det får det liksom vara slut med. men Det blir liksom lite av en annan fråga. Mm. Ja, den här lilla andra frågan är till exempel de här husen runt Liding och det här jättedyra huset nu som finns på Blocket, eller kanske inte finns längre. Men vad kräver den här säkerheten på Lidingö i dagens artikel i eh, Svenska Dagbladet? Och det här, det, här, det här är lite speciellt faktiskt, för eh, det har ju varit lite om det ryska hus förr genom åren också. Det är inte bara här som man misstänker har någon form av koppling till Ryssland. Nej, de där jävla ryssarna har alltid infiltrerat oss. Vet du. Ja, det var mm. väl de hade ju det där hyreshuset också som det Ryska huset va? och uppe mm. på nära, eh, Kostervägen då, nära Baggeby torg. Alltså. Och det är ett gult sjuvåningshus som inrymmer Ryssla, Rysslands handelsrepresentation. Och, och ja, Brezjnev, son till Leonid Brezhnev då Jurij Brezjnev han tjänstgjorde där till exempel. Från 1990 startade Frans Sedelmayer, tysk affärsman, bolag i Sankt Petersburg. När Sovjetunionen upplöstes konfiskerades företaget av den ryska staten. Jag undrar vad de pysslade med egentligen. Jag tror att de var inblandade i någonting som hade med ryska antikviteter och sånt att göra. Ikoner och sånt. Ja, Så skulle sånt... det kunna vara. Mm. Mm. Ja... Och, och ja... De, de konfiskerade det där företaget då av staten. Mm. Och det här blev ju en massa rättsliga konsekvenser av det där. Och, och ja... Den här Sedelmayer då. var det liksom. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja men visst liksom. Och, och de... Han fick rätt i Stockholms tingsrätt då och... och, och eh, ja... Det, det vart ju inte så bra där. och, och, och begärde verkställighet som kronofogden, så 2003 medgav verkställighet av tingsrättens dom. Kronofogdens utredning i verkställighetsärendet visar att Rysslands federation, Ryssla, Ryska federationens handelsrepresentation i Stockholm var lagfaren ägare av fastigheten, Kosten 5 på Lidingö. Eh, frågan uppkom då om fastigheten och Rysslands hyresintäkter från den här tiden så de på att trassla sådär löjligt. Och, så, och, och, men jag, han fick ju rätt ja, rakt igenom då. Så där, men, ja. eh, och 2014 så sålde Kronofogden fastigheten på exekutiv auktion. Och, och sedan 2014 då i oktober ägs fastigheten av LKO Fastighets AB. Ryssland har dock vägrat att flytta ut från fastigheten och, och en gång var en så arg där 2018 så han gav sig på huset med en ishockeyklubba. Ja, ishockey och det är ju med Kassman också. Ja, vad konstigt alltså. Jag vet inte. Mm. De skiter i alla fall i det där ryssarna, de tänker inte flytta på sig. Då... Ja, nej, alltså Sakarova säger så här alltså över försäljningen då dagen efter så sa så, så hon så här att vi anser Sveriges agerande i förhållande till den ryska diplomatiska egendomen är otillåten och en kränkning av internationell rätt. Mm. Mm. Den här Kriström advokatbyrån. Den är inblandad i massa. Konstiga saker. Nej, ja, så va? Har du alltid någon? Ja. Ofta är det samma. sant Ja, det är ju det. Ja. Vänner kunga barnen och sådär kanske. Mm. Mm. Företagsbildningar. Och... Mm. Konkurser. Mm. Det är också ett sätt att tjäna pengar på faktiskt. Mm. <laughs> ja. ja. Svenska Dagbladet tar i alla fall upp idag då, öppna inte för ännu mer valfläsk och det är en Mattias Svensson som försöker belysa hur sagolikt dum i huvudet man kan vara. Han skiter höger fan eller blankt i att eh, det svenska folket eller den svenska befolkningen då har ett allmänt betalningsmedel som består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och systemet är skuldmätt. att Det har han inte en... Ja, ett uns av vilja i alla fall. Att förklara. Jag, jag är inte förvånad över att han heter Svensson i Nej, inte jag När man läser artikeln. Nej. Det är helt otroligt. en svensk artikel. Utredningen tar sig an hur staten bör stabilisera svängningar i konjunkturen och detta utifrån rätt utgångspunkt. Ja och, och, och de här effekterna som är för med sig med, med skuldmättnad och så där, det är liksom inte på tapeten riktigt. Nej, nej, det är inte aktuellt. Nej, det är ju inte det. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Nej, det, det är ju en sån där artikel som man, och när man förstår monetärmekanik om man läser en sån så... Mm. Ja. Nej, jag... Det är ju så, dumt. Men det är så jävla dumt nu så man kan inte ens garva åt det längre. Ja. ja. Det är för jag menar, det här tillväxtkravet som inte är exakt... Tillväxtkravet, är inte det exakt samma sak som den ackumulerade tillväxten. Mm. Jo, det är exakt samma sak. Men det kallar man för inflation. Mm. Mm. Är, det, är det inte konstigt att de har trasslat in sig i sin egna lögner lite för mycket? Ja, oh, jag vet inte. Det är inte helt lätt mm. för dem att komma loss inför de människor som har förstått det här med tillväxtkravet. Nej. Och jag har ju fått frågan då kommer han att skriva på Erdogan eller inte och jag svarar att det går inte att säga så. Alltså, det beror på den inrikespolitiska utvecklings, utvecklingssituationen i USA. Men där får man väl säga när han Börja ra rada upp de här tio punkterna då. Mm. Ja. Och samtidigt som det här historien med Texas kommer upp då. Då får mm. man nog säga att det har stramat till sig. Och Carrie Lakes valfuskshistoria där. Det ska vi inte glömma heller. Det ska nej. vi inte heller glömma nej. Ja. Ja. Och ta det sen ihop med allt annat och all optik runt Biden så. så. Mm. Nej men det är ju som det är. <laughs> mm. Mm. Ja. ja men det är ju det. Ah, ja och så primärvalet här får väl Ja, som Ja och eh, <hör> Ungerns ratificering alltså. Nu ska man alltså komma ihåg att Erdogan fick köpa 400 system från Ryssland, blev räddad och Kreml vid mot honom 16 och fick nya fina ryska gasledningar. Och, och som tack för det så går han och hugger <hör> Trämlig ryggen, ryggen, alltså det är så vi ska uppfatta det. Under, under Kinas mm. jubel. Man kan också säga så här att eh, eftersom det finns folk som kan veta om de här sakerna, som jag nu just nämnde, de här tre sakerna, det finns fler. Uh, då kan det väl kanske vara så då att eh, när han skriver på det så gör han det väl medveten om att han kommer fortfarande leva i närheten av Ryssland. Mm. Så... Och att det här är något annat. Mm. Och Ungerns ratificering är då alltså frågan numera och det handlar alltså inte om, om huruvida Sverige kommer med eller inte. Det är därför vi har de här avtalen för att kunna garantera att vi får hit amerikansk militär. Det är bara ifall någonting händer på vägen. Det är som mm. hängs och och Ja. Och då öppnade, det här, parlamentet öppnar först 26 februari då men kan, kan extra kallas för en omröstning. Och, det, det är väl liksom rimligt att tro men då måste de här båtarna vara tillräckligt långt komna geografiskt och det måste liksom, en massa saker som måste spelas ut det. därför behöver man lite marginal i det här. Hela tiden och, och det här spelar ju mot den 5 mars. Där då Super Tuesday alltså. Men det kommer vi tillbaka till det här och, och går och då är det definitivt oåterkalleligt vem som kommer bli presidentkandidat för det republikanska partiet, även om det redan nu är klart så att säga. Mm. Så. Eh, och Orbán har uppmuntrat parlamentet att slutföra ratificeringen snarast möjligt också. och så och eh, ja. Ja, vad ska man säga? Någon signering av beslutet likproceduren i Turkiet behövs inte enligt Anna-Maria Dutceac Segersten, forskare i Lund och expert på Ungern. Processen är så att den ungerska regeringen, den exekutiva makten, redan har accepterat Sverige som inbjuden till Nato förra året. Nu måste detta beslut endast ratificeras av parlamentet, säger hon. ja och, och Stoltenbergs formella inbjudan, dagen då Turkiet och Ungern till slut givit grönt ljus, har samtliga medlemsländer ratificerat Sverige. Då återstår endast formalia. Först skickar Natos generalsekreterare Stoltenberg en inbjudan till Sverige att ansluta sig till det Nordatlantiska fördraget, även kallat Atlantpakten eller Washingtonfördraget. Ett regeringsbeslut krävs för att Sverige ska ansluta sig till fördraget. Det är några stycken sådana grejer. Och flaggan hissas i Bryssel alltså, när anslutningsdokumentet är i sin ordning. Alltså. Och transporterats till USA och det ska deponeras hos den amerikanska regeringen. Samma sekund alltså som anslutningsprotokollet lämnas in i år som skyddar Sverige av artikel 5 om kollektivt försvar. Sverige är då fullvärdig medlem av Nato. Och, och det, det kan man väl säga så här, det, det är väl egentligen det enklaste då, då. För det ska man ju minnas i de här sammanhangen det här handlar alltså om att rasera Nato inifrån. Mm. Men, det sagt in, men det är inte sagt att det blir så att Ungern skriver på alltså men det, det spelar heller ingen roll, för vi har redan de här avtalen. Men det beror lite på hur tider och såna här grejer. Det här är, ja, ren, det här är ren opinionsbildningsteater alltså ingenting annat. Mm. Mm. Avtalen finns på plats. Våra svenska, våran svenska lagstiftning finns numera på plats och mm. ända sedan 2010 när det gäller då hov, de hovets. Kungarna, ja, ja, ja. Våra ja, ja. kära kungligheter. Ja. Jo, men så ja. Mm. Ja. Och en och när man ser att det är vet, Om det gjordes 10 kan det föreligga någon slags planering givet vad, hur det ser ut. Här nu. Ja, man vet ju inte det riktigt. Nej det gör man inte. Jag, jag vet inte. Det gör inte. Men det ser fan så ut. Ja. Det gör det. ja. Och över 90 000 soldater, 130 land och luftfarkoster och över 1100 stridsfordon deltar i Natos mm. övning Steadfast Defender 24, övningen Aeronaut Ar är NATOs största sedan det kalla krigets dagar. Scenariot för övningen som inleddes denna vecka är en avvärjning av ett anfall från öster mot ett NATO-land och, och det är, är ju då, eh, ja, det lämnar ju ett land kvar. Ja, alltså. Kina. Kina är det då. Mm. <laughs> Möjligtvis Mongolien. <laughs> ja, sådär alltså. Enligt generalen Christoffer Cavoli, chef för Natos trupper i Europa, ligger tyngdpunkten på att förstärka det europeiska försvaret. Det görs genom truppförflyttningar från Nordamerika till Europa. Det är det som har börjat alltså. Cavoli uttalades i samband med Natos militärkommittés två dagar långa möte som avslutades torsdagen förra veckan. Alltså pågår hela våren. Övningen är inte bara den största sedan 88 då 125 000 soldater deltog i en och samma natövning utan också en ovanligt lång rackare. Ja, övningen pågår till och med maj och, till maj och äger rum åtminstone i Tyskland, Polen och de baltiska länderna. Mm. Det är ju, förutom alla de 31 NATO-länderna deltar också Sverige vars medlemsansökan fortfarande inte har ratificerats då av Turkiet, Ungern och Storeuropa på den militära hemsidan. Alltså. Och, och, men nu har, ju, nu har ju Turkiet gjort det alltså. Och, det går fortfarande nu ändå och så är nyheterna gamla. Mm. Super Tuesday är alltså USAs president valsdag i februari eller mars då är det största antalet amerikanska delstater håller primärval och valmöter Ungefär en tredjedel av alla delegater till presidentens nomineringskongresser kan vinnas på Super Tuesday men mer än någon annan dag. Eh, nästa tillfälle, alltså, nästa Super Tuesday är alltså tisdagen den 5 mars. Sen är det är ju ett par mellan där då. då. Men eh, ja, och det är väl möjligt att, och då vill man ju gärna göra gällande att hon är då superdemokrat, eh, klädd till republikan alltså. Eh, ja. Nicky Haley, jag undrar så jag undra, ja. <laughs> ja, men det, det skulle ju vara skådespelaraktigt om det vore så. Mm, Precis. Mm. Ah, ja. Ja, ja. Ah. Och Var det då Turkiet som övertalade ungen att släppa motståndet mot Sverige i Nato? Eller USA? Vad ligger bakom den här vändningen? då? Ja, det kan man ju inte veta riktigt. Sådär. För Det här är ruskig ja, och Det är alldeles säkert att svenska politiker är med. också. Men ja, huruvida det är frivilligt eller inte det kan vi ju låta vara osagt. Och det är egentligen oväsentligt, för det är deras jävla problem. Inte ja, ja, det kan man ju säga. Ja. Ja. Varför folk gör något, det får man mm. fan hålla ordning på själv. Och om Carrie Lake sa ju det att det fanns ett antal människor då i på östkusten i USA som ligger bakom då mm. det här mutförsöket. Och det var ju bara tre, fyra stycken. Nej, det var tre, fyra hundra stycken var det visst va? Det kommer jag inte ihåg. Jo, men det var det. Ja, mm. jag har ju lyssnat på Jaha. Så tre, fyra hundra stycken. Okay. Ja. Och Viktor Orbán är ju ändå... Han är väl ganska nära kopplat till Kreml. Men han kanske ska hugga dem i ryggen också? Kanske det. Alla hugger Kreml i ryggen här nu kanske. Det verkar vara så. Det kan, alltså. det kan, ju, det kan ju bli så. Mm. Ja. Det har ju förekommit... vad ska vi säga? rygghuggande mm. förr i historien. Det har ju ja, alltid när det svenska svenskar märkligt nog. Också. Mm. Mm. Ja. De där som alltid haft svärd. Ja, I december välkomnas Erdogan i Budapest av militärmarsch och pomp och ståt. Ungern och Turkiet slöt nya miljardavtal inom försvar, energi och infrastruktur. Ungern är till och med hedersmedlem i turkiska rådet. En världsorganisation för turkiskspråkiga länder. <laughs> Okej, okay, coolt. Mm. De verkar ju vara bra kompisar faktiskt. <laughs> Men man vet ju aldrig. Nej man gör ju inte det alltså. Nej, nej det kan vara ett löfte. Ja, ja. Och, och, och därför så var det så när Erdogan sa att han hade flera krav på Sverige innan han kunde ratificera NATO-ansökan. Då slöt Orban strax upp i hans sida. Så alltså, det var därför alltså. Ja det var det. Ja. ja. Orban har ingen egen fri vilja utan nej, han har ledband och... Ja. Mm. Och är det så så kanske han vill sticka kniven i ryggen. Och, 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 och sen kommer det här då att Eh, kanske var det ett telefonsamtal från Ankara och en uppmaning från Erdogan om att han ska sluta trilskas eh, eh, när, han, och, nu, när nu han och turkarna har gjort det eh, godkänt. Alltså. <hör> som var skillnaden, som gjorde, eh, eller som gjorde skillnad för Orban, Orban då. Och nu när Erdogan ser ut på att köpa F16-plan från USA, det som man tror ha varit ute efter hela tiden med sin blockering av Sverige i NATO. Men var det inte så här att... Eh, när det gällde flygplanen, var inte en del av något flygplan eh, som var två generationer nyare, eller så, kanske typ F-35, att det, det var utvecklat i, i Turkiet? Va? Varför skulle de ha en gammal jävla... Och, och dessutom så får man då köpa då världens modernaste luftrumsförsvarssystem. Mm. Ja. Det är ju man undrar om de ska ha de här planen de tänker köpa nu då tydligen som måltavlor för det systemet. Eller? Ja men lite så. Är inte det där verkar liksom... inte det där lite konstigt? Något konstigt märker jag. Ja. Ja, men Moskva inte. har ju förstås trott för gott om alla då och har under krigsåren ja. som har gått nu hyllat Ormans regering för dess oberoende politik mot Moskva samtidigt som resten av EU driver på för ekonomiska sanktioner och drastiskt minskat sina importer av rysk gas och olja. Ja det där sista vet jag inte, det verkar inte vara så riktigt när man läser lite noggrant eller så, studerar det där. Ja. Ja. Så det finns det lite Nej det verkar jättekonstigt tycker jag. Thomas ja, tar man alltså. alltså. Ja Ja det är konstigt det här. Hur det kan bli. Det är konstigt om man inte har med en faktor som vi kan kalla för den djupa staten. Men lite så, då det blir det lite tokigt allt det här. Ja då blir det tokigt och ja. märkligt. Har ja. man är med djupa staten som faktor och gärna lite skuldmättnad också kanske? Ja kanske det kanske. Ja, och så kan man kasta in lite naturresursflödeskontroll. Och then you're home! Ja, lägg på bankreglering och telekominfrastruktur ah, men, också. Ah, då har man det så då klarar mm. man sig långt alltså. Ja det gör man faktiskt. Ja. Det är en fyra punkter, det kommer man jävligt ja. långt på i sin förståelse. Mm. Och sen kommer det något jag. kul alltså. Ja, ja, Strelkov kommer... och... dyker upp där och nu har ja. han blivit finkad liksom. Ja, och... Den ryske nationalisten och krigsgivaren Igors Girkin döms till i straffkoloni för att ha uppviglat till extremistiska handlingar. Han greps efter att ha kritiserat militärledningen och president Putin för allmän militär ynklighet och sådana där saker. Äh. Ja. <laughs> ja, visst. Och, och det kan ju, måste man ju säga, var ju förnämligt alltså, För man får ju, man har ju chansen där i Ryssland va, om man åker i finkis. Då, då mm. kan man ju få... få, få och, och känna sig vapenför helt enkelt. Ja. Ah. Ah. Ja. skulle inte förvåna mig om han... <laughs> <Jag> Never <knäpper> know! <laughs> och, och, det... och, och, och Putin framstår ju fortfarande som en maktgalen diktator som så fort får kritik med dem i fängelse. Ja ah, men precis alltså. Ja <laughs> ah. ah. ah, och då finns det fan idioter som bara tuggar i och bara och Ja Ja, helt otroligt alltså. Ja, ja, det där är lite skojigt, en kul grej. Ja, vad ska man säga? Han har alltså bildat Föreningen för arga patrioter som utmålar sig som Rysslands räddare när militärmakten misslyckades på grund av ynklighet och så vidare. Då. Under, under tiden i häktet har Girkin fortsatt, eller Stelko fortsatt, att utmana Putin och i höstas annonserat att han tänkte ställa upp i det kommande ryska presidentvalet. Alltså. Och Det är ganska bra gjort, tycker jag, att kunna göra det och vara häktad i Ryssland ja, med ja. tanke på vilken hemsk diktatur det är. Ja, det tycker jag också. Det är lite som kinesisk ja, ja. hård kommunistisk kinesisk, diktatur. Ja. Ja. Den ja. är också av en särskilt ja. ja Så är det. Mm. Ja, ja. Men alltså, när man... Med det så att säga, kapacitet i fält alltså och strategisk förmåga. Jag, jag vet, det finns, finns väl ingen i modern tid eh, som har... För han körde väl runt rätt och ordentligt mycket ukrainarna om jag inte missminner mig. Helt, oh, ja, förstå, alltså. så, så är det så ja. allt det... sprang det ja, ja. runt om och gjorde små grytor och så kokade han. Ja, ja precis alltså. Det där var ju konstigt. Och han, ja, 22 dömdes han i en nederländsk domstol, i sin frånvaro, då, till livstidsfängelse för sin inblandning i nedskjutningen av passagerarflygplanet eh, MH17. alltså. Mm. Och Sommaren 14 med den nedskjuten. 298 mm. människor dog i kraschen och rätten fann Girkin skyldig till massmord. Ytterligare två personer dö dömdes i målet. Ja. Ja, det, det är mycket i det där som är lite... ja... Lite sådär här, svävande nästan. Grumligt, lite grumligt nästan. Ja, precis. Det är ett bra ja. ord i det, här. Ja, ja, ja. det är Lite grum som mögel kanske till och med. Inte utan att. Nej, innan. faktiskt inte. Ja mm. Men lite, lite komiskt egentligen för de har ju rätt att sätta in vem de vill sådär. Så det är lite kul. Ja, ja. Måste jag säga. Lite kul och Nu handlar det om Natos trovärdighet, förstår du. Och, och det är väl just det? Det är väl just det? Trovärdig, ja. Trovärdigheten, för Nato. Uh -huh. Det gäller ju inte bara Nato, det gäller... Nej. Ja, visst, Så Nu får vi se vad det innebär med ökade spänningar inom här den alliansen. nog tycks ligga i linje med att Sverige ska bli ett föregångsland för Ukraina. Som neutralt avmilitariserat och avnazifierat. Vad mm. alltså sa Stalin? Han sa någonting om några som skulle... Ja. Stalin, han som, ja. hade, han som hade Villa Kassman under andra världskriget. Ja, han, han, han hade ju lite information som han inte alls tänkte göra offentlig för den skulle han använda för utpressning mot de som hade samarbetat med nazisterna sedan långt innan. <här> 1938 1933. Ja. ja. Så är det. Ja. Men antingen sa han så eller så, så, så han inte. Ja men så va. Ja. Men det, det, det anses väl vara officiell historia idag. Det är inget kontroversiellt att säga. Nej, så. Nej, nej, nej. Så, det. Och Ryssland har ju ändå utlovat märkbara konsekvenser när Sverige kommer med i Nato. Och mm. Ryssland har goda kontakter med Ungern men och där verkar Ungern vara beredda att sticka kniven i ryggen på Kreml alltså. Ja, de lerar sig nog med Sverigedemokraterna istället. Ja, det tror jag. Mm. Ja. För de är ju förtjusta i Ungern. Mm. Ja, det lär de ska vara. Inte riktigt lika förtjusta i i ryskarna, ryskarna, Nej. De är ju inte det. Oh, oh. <laughs> Där är det, i, ja. i det, det fallet, I de här frågorna nu så måste man hålla upp det här att det är de här övergripande så alltså främst EU, NATO och Israel som är på tapeten ungefär som det ser ut då i det geopolitiska utvecklingsläget. Och därför blir det oerhört svårt att, att sitta och att bestämma att det ena ska ske framför det andra i det här. Det beror ju liksom på vad som händer parallellt hela tiden. Och det i sin tur beror på inrikespolitiska lägen och såna här grejer. Hur långt har då ja, det geopolitiska ja, opinionsbildningsmässiga klimatet rört sig? Det måste liksom takta hela tiden. Det är liksom ett folkbildningsprojekt så alltså. Och, och man ska alltså minnas att Turkiet har fått köpa S-400 system sen länge då från Ryssland. Och, och ja och, och när kurderna dumpar kurderna då i, i Syrien, eller underlivsporslinet och, och USA lämnar kurderna åt sitt öde då i Syrien för att kraftsamla österut. Ja, hur blir det då egentligen? Samtidigt som det här med Donald Trump och, och Texas. Mm. Det, det har inte varit så här eh, man, man kan se hur sammandragningarna ser ut och det har aldrig stått så många stora saker framför dörren nu. här Nej. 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 Det börjar påminna om rena konvulsionerna Det ja. är liksom, mer än mm. Mm. och, och alltså, ja. Då vill folk ha svar, men kommer den att skriva på eller inte? Det går inte att svara på. Och angående de här, det beror liksom på vad som händer i övrigt om det behövs. Alltså Sverige... USA ska hit liksom. Mm. Mm. Man kan väl säga, säga... Precis som du säger, kommer han att skriva på eller inte? Det beror på andra faktorer. Mm. Det är inte, det är en, inte en, en faktor för sig själv. Antagligen. Och det, det är egentligen ingen fråga. Därför att ja. Det är ändå så att Nato måste raseras inifrån. Mm. Och Det är ändå som så att vi måste få hit utländsk militär, inte minst amerikansk. Det finns en anledning till att vi har speciellt avtal med dem. Mm. Ja. Mm. Ja konstigt. Alltså. eller inte det beror på. Om det gagnar motverkan att vi är med då kommer vi att bli med. Om det inte gör det om det inte behövs då kommer vi inte att bli med. Nej. Det är fortfarande så. öppet på det mm. sättet misstänker jag. Men... Och därför ser man ju också hur de skjuter gränserna så här. Mm. Och, och ja. Det är det flytande och hålla lite. Mm. Om, vi, om vi säger så, så här att, att om vi ändå har 40 000 på transport från ja, Trondheim då. Mm. Och, och genom landet. Mm. Ja, men då måste de liksom kanske hinna. Nu håller den där på fram till maj liksom men man kan inte. Man måste börja i, i, i rätt ända hela tiden. Och nu är den övningen igång och den är inte planlagd sedan en vecka tillbaka alltså. Nej, det var inte, inte förra veckan man började kissa på den. Ja, nej, det, det här är speciellt som fan. Alltså. Ja. Det är många rörliga delar och de ska mm. passa in i rörelsen. Alltså. Mm. Ja, och det är klart, Natos trovärdighet minskar om de bjuder in Sverige att snabbt bli medlemmar och 30 länder skriver under med Rysslands bästa vän i Nato för att blockera alltihopa. Ja. Ja, det blir inte så bra. Nej, det, ser, det är Nej. opinionsbildande. Ja, det går inte ihop med alliansens princip att ha en öppen dörr för länder som uppfyller de formella kraven. Nato behöver Sverige också av ett annat skäl. Alliansen vill kunna slutföra sin försvarsplanering för norra Europa och där är Sverige en viktig del. Ja. Ja. Man tycker man flaggar lite för att vi ska ha dem där lite mer på permanent basis. Va? Man skulle kunna se det så, absolut. Ja. Därför är det troligt att många av Natos och EUs medlemsländer nu kommer att utsätta Ungern för hårda påtryckningar. Viktor Orbans land är inte lika mäktigt som Turkiet. Nej, det är ju inte det. Nej, Men det är med EU. Mm. Men om det skiter så här, skiter... vad händer med EU där? Det, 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 ver det verkar liksom sitta ihop på något vis. Det kan man väl säga. Mm. Det kan man ju säga. Ja, faktiskt, faktiskt ja. Det så. Man ja. kan egentligen inte säga något annat. Nej. Utan att framstå som jag vet inte vad, mindre bemedlad. Ja, lite grann sådär alltså. Ja. Och, och Texas guvernör Greg Abbott kräver att eh, Washington skyddar gränsen och hela landet från illegala migranter och hävdar då liksom att det är en invasion. Ja. ja men antingen får ju då få bestämma sig då lite grann. Det dras ju lite till sin spets då. Då får ju underrättelse liksom ja, för och, han, det... och hans gäng då bestämma sig för att nu. Ja, men det har de gjort tydligen för de har ju skickat dit trupper för att klippa upp taggtråden så godnattarna ja. kan komma in. Ja. ja. För det var ju det hela tiden det gick ut på egentligen att man skulle visa att den djupa staten till vilket pris som helst måste ha in de här. För att ha dem som röstande eller... Ja, dels för det, är för mm. det och det är för att skapa kaos och ja. sen som sagt också kanske en stor del av dem är militärutbildade, vem vet? Mm. Så, mm. Ja. Ja, det går det under kaosbeteckningen då ja Och Texas justitieminister där, Kent Paxton, han anklagar Joe Bidens administration för samverkan med kartellerna där brottslingar och administrationen får pengar för varje person som förs över den södra gränsen till USA, vilket i huvudsak är förräderi på högsta nivå. Ja, jag vet inte. Det kan man, man, man väl säga. Men det, jag. Var, det, var, det, det fanns väl fem, som jag hörde i alla fall, så var det 50 delstatssamarbeten, alltså av 52 år eller vad det fan är det nu. Hur man nu räknar i det där det vet jag inte om mm. räknar Sverige där eller? Nej <laughs> ja, vi kan väl hålla oss till den officiella ja, vi kan ja, måste det. så ja, ja, Jag vet inte. Jag vet faktiskt mm. inte heller riktigt hur många de är. Men det går ju snabbt att kolla upp. Men de är 50-51 eller 50? 50. Ja 50. det var väl lite som en de oljekonstig det där va? Rico och... och... Mm. De har helt ja. konstiga territorium. I... Ja. Riksbanken Så. polisanmäler IT-attacken mot Tietoevry. Mm. Det där är ju en i soppa. Mm. Gör det? Mm. det finns mycket Eriksson i det där. Det finns mycket amerikanska justitiedepartementet. Det finns SEC inblandat också i det där. Det finns massa jum i det där. Ja, väldigt märkligt alltså. Det verkar som det hela tiden kommer tillbaka. Det går bara runt och runt liksom så kommer samma ja. gub, gubbar upp ur... samma Och den här... och sen... Ja, ja och den här inte IT-attacken den har alltså stora... Jag. jag pratade med en som ja, jobbar på en större butikskedja här i Sverige med byggvaror. De drabbade mm. dem med. Ja. Herod. Såg, och det han satt i sex gubbar någonstans i Sverige och skrev alla ordrar för deras företag. För liksom. De ja. var inte helt nöjda tydligen. Ja. Nej, men... massa, massa grejer. Det verkar jobbigt. Ja. Ja, ja. Mm. Ja, vad De har väl 30-40 butiker i Sverige. Liksom, så. Mm. Och idag när, jag menar, när ekonomin är uppbyggd på att ingenting ska finnas i lager utan att allt ska för ja, ja. Det Du kommer ihåg när Evergreen satte sig i Suez? Ja, ja, ja. Det var 6 dagar. Ja, ja. vilka problem de hade med sina leveranser och då tydligen. Ja. Och det var bara 6 års stopp. Ja. Mm. Och jag menar nu, ja, det är fortfarande, nu är det ju ännu större stopp sedan sen hoiterna började. Ja. Skjuta lite och... <laughs> ja, men mm. jag kommer ihåg den här sina började då? Ökensandaler och lakan liksom. Ja visst. Du. <laughs> en kamin och en stenslunga. Ja. ja men lite så. Alltså, det det ja. tog inte många månader. Alltså, så var de, Hade de medeldistansrobotkapacitet. Liksom, med ja, ett ledningssystem och hela skiten. Ja. Ja, det, äh, det, skult, var, det var en militärutveckling som världen tidigare har nej, nej, nej nej Det gick fort. Faktiskt. Det var jävligt speciellt. <laughs> ja. Mm. Ja, nu, nu, och, och det här med svenska rättssystemet är konstigt. så alltså, luktar lite sån om det här faktiskt. Sådär, Sverige är som en av de sista EU-länderna på väg att gå med i det europeiska åklagarsamhället. Varför har inte vi velat gå med i det här egentligen? Vi är ju alltid först och, och speciellt såna här braiga juridiska instanser. Mm, mm, det, är, det har ju alltid det ökar slagkraften mot den organiserade brottsligheten säger justitieminister Gunnar Ström. Den hade du förklaringen ja, <laughs> precis. Ja precis. Alltså, ja, den statsunderstödda organiserade brottsligheten. Ja vad ska man säga alltså. Och den här Eppo där den inrättades 17 alltså samma år som Donald Trump. Fint. Trump tillträdde då alltså. Mm. Så. Ja. Led, alltså, hon verkar ja, leda, hon var rumänska. Hon verkar ha lite skinn på näsan och göra vad hon ska. Hon ja, har inte kollat, att det... kollat så himla noga. Naturligtvis finns det opinionsbildningsmässigt mot, mot, mot eld. Ja, I, i, I den meningen. Det är, ju självklart. Det är väl först och främst den jag letade. du vill ja. se vilka som skriker emot den. Mm. Ja. Mm. Det är så. Mm. Och eh, EPO bekämpar brott mot EUs budget, alltså EUs ekonomi. Alltså, alltså pengar som kommer från EUs skattebetalare. Mm. Även om svenska brotten handlar till exempel om Korruption, bedrägerier och momsfiffel. Ja. Ja, vad ska man säga? Jag säger att det är, om det nu ska handla om ekonomi så är det jättebra. men De finns i landet det som har mm. den senaste centralbank. Mm. Det Stockholms och Stockholms byråkrati. om bedrägerier och sånt. Ja. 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 Det där är ju väldigt speciellt alltså. Och European Public Prosecutors Office har sitt säte i Luxemburg. Ja, ja. ja, där de 22 EU-länder som ingår har var sin åklagare placerad. Mm. Alltså, alltså Luxemburg, Monaco, Liechtenstein, alla de här små är mm. <laughs> Ja. Det är, det är lite skära emellan där hela tiden. Det kan man säga. Mm. Det kan man säga. Mm. Å andra sidan kanske det... Är... Ja, varför inte? Då får man väl göra om tvärtom. Då. Ja, ja, ja. Det är bara att vända på det så. Det, det blir liksom lite färre helt... Hermé-affärer och lite färre Gucci-affärer. Och... Ja. Ja. Lite mera pappers... Eller databaserade kontor. Jag vet inte. så Ja, Ja, Vi får Ja. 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 Det Ägaren till bolaget som ska ta över driften av Stockholms tunnelban har varit inblandad i ra en rad skandaler. Förstår du. I Storbritannien skriver SVT. Vad konstigt. Det var så illa att, tågnätver att ett tågnätverk åternationaliserades 21 efter skandaler. Och, och det, med den meritlistan <laughs> väljer man då att äh, lägga ut på entreprenad den lilla detaljen Stockholms tunnelbana. Mm. Nej men grattis stockholmare. Ja, men vi, vilken jävla alltså, ja, Referens under, Det är ju kanon alltså. Ja. Ja. Hur, ett CB, hur som inte går ja, ja. Det var ingen som fick någon kickback på det där. Det tror jag inte. Nej Hur skulle det ja. se ut? Nej nej det här var rena ja. meriter som, som, ja. som gav ja. kontraktet. Det kan inte vara på något ja, det, sätt. Det kanske någonting som skulle liksom ligga. Inte på entreprenad hos enskilda vinstmaximeringsintressen. Jag tycker det låter som en bra idé. Många andra tycker det låter som kommunism. Ja, men det är, alltså, man jag tycker det ändå det liksom. låter som en bra idé. Du får ta ja. det vad du vill. Ja. Det, är en bra idé. Ja, det, det, det är det enda jag inte har blivit tagen för. Jo att Jag har blivit mycket marxist och sådana oh, grejer. Lite ja, sådär. Men alltså... Ja, jag vet inte riktigt. Ja, jag har alltid kommunister på att ja. också men, men det är fan om, om du har två alternativ, det privata ägande och allmänt ägande. Det privata har visat sig inte fungera. Men då finns det fan bara ett mm. alternativ kvar. Och det är inte kommunist Och det är sunt förnuft. Det ja. här är inte skitsvårt. Om det ena är provat det inte fungerar och det finns ett annat alternativ mm. som inte är provat. Men får vi får ju prova det. Ja. Den organiserade brottsligheten misstänks ha det är in på bankernas utlåningsavdelningar. Ja. Mm. Ja, men om fisken ruttnar på det huvudet så kan, måste det ju bli så här alltså. Att eh, förr eller senare så kommer någon på utlåningsavdelningen och säga till sin chef. När de säger så här kan du inte göra, det där är emot reglerna liksom. Då kommer någon förr eller senare säga, och du kanske skulle ta och hålla käft när du mm -hmm. jag, har, jag har lite bilder på dig, vet du. So. Ja, Eller vad det nu är. Ja, mm. oh, whatever. Whatever. Men sen mer ändå, den organiserade brottsligheten misstänks ha ätit sig in på bankernas utrotning. Men kom igen nu, bankerna är kärnan i den organiserade brottsligheten. Ja, alltså, lite, lite grann så ja. ja, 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 så är det bara. Mm. Mm. Men så är det ju inte många som vill se det naturligtvis för då ingår vi alla i det här jävla nätverket, ja. kriminella nätverket. Ja. och det, det är inte många som vill erkänna att de ingår i ett kriminellt nätverk, vare sig för sig själva eller andra. Nej, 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 men det är fan hög tid att ja. göra det för det är ett kriminellt system vi ja. har. Mm, mm. Det är ett kriminellt system som upprätthålls av mm. lagar. Alltså, ja, nej, jag vet inte. Kommer Zelenskyj att starta ett eh, kärnvapenkrig? Eh, kan, ställer så många frågor nu med, i anledning av det här med eh, anklagelserna om att Ukraina köper uran i hemlighet. I Niger, alltså. Uh -huh. mm. Niger, det var den där fransmännen fick Ja, just, just det. Åh, mm. Mm. Och då passade han på åken innan uh, just det, precis alltså. Okay. och vad Vad säger västvärlden om det här, om han börjar med sånt där? Liksom? Är det okej? Okay, det Ska han starta ett kärnvapenkrig? Är vä väst beredda att backa upp det? då? Det är väl dit vi lär komma? Ja, lite grann så va. Eller ja, sen om det blir han eller om det blir Kim Men nej, det, det, det får ju näst... Ja, det mm. kan ju inte bli Kim Kalsong. Men, men ja. han, han kanske har fått någon stridsspets av den svenska djupa staten då? En S-300-stridsspets till exempel. Då har han ju rysk signatur på den. Man vet ju inte riktigt. En arktisk sjöstridsspets kanske? Ja. Ja men han skulle ju kunna blåsa en sån i Ukraina och försöka ge Ryssland skulden. Visst. Okay. Mm. De försökte ju få, till, eller få det att se ut som om ryssarna gjorde sönder kärnkraftverk och sånt. Mm. Så det är ju inget nytt under solen. Nej det är, nej, inte det, det är ju inte just så jättenytt under solen det här. Nej, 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 nej. Faktiskt inte alls. Någon. Nej. Ja och eh, som sagt Får han tagit i något så lär det nog smälla över Ukraina. Det hoppas jag att alla förstår. nu. Mm. Ja och eh, ja, Donald Trump han. Ja, han säger att eh, ja, nu blir vi inblandade i Mellanöstern och, och titta vad det är som händer och det bara går om och om igen. och Det enda som händer är att vi slänger bort en massa pengar och får, får en massa blod överallt. Alltså. Ja, blod och död. Ja, oh, konstigt alltså. Mm. Inget annat. Mm. Nej, nah, det är ju lite konstigt. What? Ja, det alltså, vad är... Det? Han, han satt som president i fyra år. Startade inte ett enda krig. Han, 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 han tar på sig döden på han, vad hette han, Bagdad, eller vad han hette, IS-ledaren och, och sen Soleimani. Mm. Och det blev inga krig utav detta. Han gjorde det och det var krig. Och nu har vi tre år med Biden och det är fan full fart överallt. Mm. Men vad är optiken i vad den är? För världen och se. Ja, och SCB delar ut 27 miljarder till ägarna. <laughs> Klart de gör. Ja. <laughs> och Swebban delar ut 17. <laughs> ja. <laughs> ja, samtidigt som resten av landet går mer och mer på knäna. Ja, Så igen, optiken är vad ska vi säga? Vad fan ska man säga? Mm. Allt allting verkar gå dåligt ekonomiskt hänseende förutom för krigsindustrin och bankerna. Ja, eller hur? Är det samtidigt... nåt att lägga märke till? Kanske? Och samtidigt tycker jag det verkar det vara så att det är liksom de här stora förloppen som börjar mm. lyftas lite grann. Så det är lite mer det här småpuffiga, liksom. Det, där. Ah. Att, ja, det verkar inte... Ah, Nej, nej nu är det ju fan fler miljarder än vad, miljard, eller, än vad militären vill ha utav staten. Mm. Samtidigt som barnhandlaren som statsminister står och skriker om att vi ska vara beredda och du med vapen mm. i hand. Mm. För vårt land. Kan det ha att göra med att man måste få folk att inse att man måste ha en lite annan prioritetsordning? Man kan inte sitta och gapa om det här vaxet om det står kärnvapenkrig för dörren. Var så vax eller saker faktiskt. It, det går inte. Mm. Det går inte bara att tänka på det man själv tycker är viktigt. Man måste faktiskt mm. försöka resonera i termer av vad som faktiskt är mer viktigt än annat. Lever man inte i morgon så lever man ta fan inte i övermorgon. <laughs> så är det faktiskt. Mm. Och vad är, vad är det största hotet mot oss själva? Är det kärnvapen eller är det jävla vax? Ja, det verkar svårt då. Att... Ja. Vilket är det största kollektivet. Mm. Och de här människorna som man måste förklara vad som är för vet inte, vad. Fan mm. är och så, I alla fall så ja, länge bor. vi tror att det är kärnvapen och det tror vi mm. då så, så kommer det militärindustriella komplexet fortleva på den här terrorbalansens gata. Då, då. Ja, för om nu kärnvapen inte har någon militär användning eller syfte. Mm. Då, varför finns de då? Ja, det kan man fråga sig. Det behöver man faktiskt fundera på. Och sen kan man se jävlar där, alltså. Ja, faktiskt. Agnes ja oh, Det där var vad man kan kalla en... Eh, ja. Det var avancerat. För att vara henne. Det var, gick från att vara fullkomlig jubelidiot och, det, det blev liksom... Hon tog en presumtiv uh, skådespelarrollbiljett där, skulle jag vilja påstå. Ja, och jag, jag måste erkänna att helt överraskad av den henne <laughs> Hennes personliga utveckling ja Det är jag inte. Nej, hon var, har varit för dum. Alltså. Ja, det var hon fruktan. har varit för mycket over the top. Bara, ja. alltså. Så vansinnigt. Ja. Som man... Och, och vad ska man säga? Det här, hon skriver en artikel i, eller på ledarsidan i Expressen. Ja. Och, och, om två kvinnor, två kvinnliga journalister, Karin Mattsson och Carolina Jemsby. Som har då skärskådat vården av unga personer med könsdysfori, alltså lidande av orsak, orsakad av känslan att ha fötts med fel kön. Alltså. Redan det, det är alltså lidandet orsakat av känslan att ha fötts med fel kön. Ja. Det är... Jag klarar inte av att läsa Ja, Efter en sån... Men, men redan det förstår man ju att... Nej men vänta nu, mm. sluta. Vad är det för något? Nu följer de upp med en bok här nu, ett reportage inifrån transvården. Det saknas evidens för hur unga patienter ska behandlas. Och vård ska alltså bygga på evidens, alltså solid vetenskaplig bevisning. Läkemedel måste genomgå randomiserade kontrollerade studier där patienterna låter till att få läkemedel eller sockerpiller och läkemedel bevisas vara överlägset sockerpillret. Alltså. Vi har också en myndighetsstatens beredning för medicinsk och social utvärdering, SBU, för att värdera evidensen för vårdens behandlingar. Och med boken Ånger beskriver, beskriver en könsdysforivård som försöker navigera i okänd terräng. Det saknas evidens för hur de unga patienterna ska behandlas. Det konstaterar SBU som gått igenom alla vetenskapliga studier i ämnet. Fullt begripligt. Före 2000 ansökte en handfull svenska per år om att få byta kön, företrädesvis vuxna män. Det var så få att man inte kunde göra några vettiga studier. Nu köar hundratals barn, främst flickor, för att slippa bli kvinnor. De har ofta andra diagnoser som autism, anorexia, självskadebeteende. Mm. En ny kategori, pati. Ja, trots att behandlingarna inte vilar på solid evidens har man resolut kört över tveksamma eller kritiska föräldrar. En mottagning för unga med könsdysfori, KID, startades 2001 i Stockholm. Tonåringar behandlades med stopphormoner för att stänga av puberteten följt av könskonträra hormoner. Alltså testosteron för flickor och östrogen för pojkar. Låg. experiment. Ja, ja. ja, vården har varit experimentell. Läkemedlen har testats mot andra sjukdomar hos andra patientgrupper, men ingen evidens finns för deras användning vid könsdysfori. Alltså, man vet ju inte vad man ska säga. Jo, men ja, man, visst, man har ju vetat att det, men, men att det här står i expressen skrivet av Agnes mm. Woll. Det var mm. ju som det var liksom. Ja, och det alltså och tack så mycket. Ja, men hej då jävlar. Pride liksom mm. Ja. Och det är la fan på tiden. Jag ja. Alla läkemedel har biverkningar, inte minst hormoner vars funktion är att styra kroppens olika organ. Att stänga av pubertetens normala hormonproduktion påverkar förstås också könsorgan, skelett, muskler och hjärna. Men inom vården av unga med könsdysfori tycks man ha hållit tyst om sådana här risker. Under ett informationsmöte på Karolinska frågar en förälder hur man hanterar biverkningarna och får svaret det finns inga biverkningar av testosteron ute i säcken. Aha. Det, ja. det är bara idrottssammanhang det finns det då tydligen. Ja, då är de hemska, ser du. Men i övrigt. Ja. ja. De blir inga galna yxmördare, är det säkert det då? Mm. Ja, det var ju trots allt länge sedan vi läste om att de blev mm. det. Så ja, antingen man... har de väl slutat med antingen att antingen bli det eller så har de slutat med att peta i sig det som gjorde dem till det. Ja. ja. För det kan ju inte vara så att det aldrig var så. Nej, ah. hur skulle det kunna vara så? Då har ah. de aldrig sagt att det var så. Nej. Ah. Ja... Ah. De grävande journalisterna fann emellertid flera fall av vårdskador som aldrig anmälts. Ett barn hade fått stopphormoner i fem år, fick urkalkat skelett kollapsande ryggkotor och lever nu med ständiga smärtor. Trots att behandlingen inte vilar på solid evidens har man resolut kört över tveksamma eller kritiska föräldrar. I ett fall skickade barnets skolsköterska på eget en remiss till mottagning för könsdysfori. Eh, där blir de omtumlade föräldrarna uppläxade. De har nämligen inte vant sig via att använda det flickan deras son nyligen har valt åt sig. Hur kan sjukvård och socialtjänst ha fått hunsa föräldrar på det här sättet? Då? En pappa med delad vårdnad orosanmäls till socialtjänsten. Hans lämplighet som vårdnadshavare ska utredas eftersom han motsatt sig en livsavgörande behandling. Stopphormoner alltså. Ett föräldrapar anmäls. Man kan ju tycka att det är liksom föräldrarnas uppgift faktiskt. Ja man kan ju tycka det. Ett föräldrapar anmäls i socialtjänsten för att de helt korrekt påpekar att det finns studier som visar att 80 procent av barnen med könsdysfori tillfrisknar spontant och de får genomgå normal pubertet. Inför hotet om socialutredning väljer de att flytta till en annan kommun. Och föräldrar till en 14-årig flicka med, med anorexi blir orosanmälda av skolsköterskan och de motsätter sig kid till dottern att, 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 att testa penisattrapp och platta ut brösten med hjälp av en så kallad breastbinder. Dottern omhändertas av socialen och placeras fosterhem. Efter två månader returneras dock efter en livsotande viktnedgång eftersom fosterhemmet inte haft kompetens att hantera hennes anorexi. Äh, du alltså. Ja, Vad förklarar denna skur av orosanmälningar? Jo, kidkliniken håller sig med ett lager av i förväg ifyllda orosanmälningar. Eller orosanmälda blanketter. Man kompletterar bara med barnets namn och skickar Blakett till socialtjänsten och, om föräldrarna trilskas. Hur, och där KID var vinstgivande på något sätt. Ja, Hur kan sjukvård och socialtjänst få att hunsa föräldrar så här? Alltså? Ja. Föräldrar har ju enligt lagen en för sina barn, inklusive deras medicinska vård. Om de skulle fatta beslut som är till skada för barnet kan de visserligen fråntas vårdnaden genom beslut i socialnämnden, som när en förälder av religiösa skäl vägrat barnet livräddande blodtransfusioner. Ja, och Det här har inte kommit fram utan idogt journalistiskt arbete och det är ju någonting som inte riktigt som det har varit faktiskt. Ja, det där är ju liksom helt otroligt. Mm. Ja. De medicinska skandalerna har duggat tätt i Sverige under 2000-talet. Gemensamt för med att de aldrig kommit till allmänhetens kännedom utan i det journalistiska arbete. Utan Ola Sandstigs Grävarna hade de atopatiska barnen inte försvunnit utan legat kvar i sina sängar. Och utan Bosse Lindqvist hade Paolo Maccherini fortsatt att doppa in plastrupar istället för att krypa in i fängelse. Ja, Tänk vad konstigt! Den här skandalen, det här slutet är fan riktigt drygt, eller bra alltså. Den här skandalen anar vi bara konturerna av. Den kan komma att växa, om och när. De sena biverkningarna dyker upp och den involverar inte bara vården utan hela samhället. Så lät detta ske med tonårstjejerna. Undrar om det växer eller krymper. Ja. Mm. Men ja, bra målt. Tack. Mm. Faktiskt. Och sen kan de mm. vara hur mycket släkt hon vill ja, ja, med ja, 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 Svanta, Arrhenius och, och Greta Thunberg. Det är hon inte. får göra det varför hon vill också. Hon gör det. Jag ja, det så är vi det. Väl. Mm. Ja. Ja, det, det är speciellt alltså. Faktiskt. Kraftigt ja, speciellt. Det är, ja, det är speciellt att man som har fått rörelse. Mm. Mm. En sån tankekonstruktion mm. alltså. Lidandet, orsaken mm. av känslan har fötts med fel mm. det där ja. är. Ja, men, alltså, ja, men, alltså, man har en referenspunkt till sitt kön, och det är den biologiska kroppen. Om jag nu är kille och så här, jag känner mig som en kvinna, men, men hur fan känner jag sig en kvinna? Hur vet du det? Du har inte ens en referenspunkt. Till det. det här är mentalt jävla bla blaha som mm. du håller på med som individ. faktiskt. Mm. Och med, men med det sagt, så hormoner, och sånt, det spelar. Alltså, hormoner påverkar tankar. Visst, ja, ja, ja. Så är det. Absolut. Men alltså resonemanget... som så, Jag känner mig som en kvinna. Men Du har ju inga referenspunkter till en kvinna. Alltså. Nej. Nej Det är så bara? Ja, det är bara så. Hur fan känner sig en kvinna? Jag vet inte ens hur en man känner sig. Jag vet hur jag känner mig. Jag vet inte alltid det alltså. Nej, ungefär så. Eller, och det gör jag, nog. jag vet alltid hur jag känner mig. Jag kanske inte alltid vet vad mm. jag. ja Ja, det, där är, eh, ja, nej, det, är, det är helt makalöst att de fick snurra på det där överhuvudtaget. Helt ja, jävla otroligt är det. Mm. Och det verkar som att Blackrock har fingrarna i fel burk. Eh, inte bara i det här med att ha investerat i kinesiska fonder och eh, CCP-anslutna företag. alltså mm. ja. ja Det, det är oflyt det här alltså. Attans. Ja. Och, och kurderna åker under bussen så att säga. Mm. Det blir ju tvunget. Och det är ju också igen. Alltså de här kurderna. Vad jag har förstått så finns de i Irak och Turkiet. Mm. Och Iran. Och tre, mm. tre, tre inbördes. Och de håller inte sams emellan Vad fan trodde de skulle hända? De har bara använts på grund av att de inte håller sams ja. emellan Ingenting annat. Ja men lite så. Mm. Det här med minoriteter och särlagstiftning alltså. Och, mm. och jag vet inte, är det någon som ser någon skillnad på antisemitism och antisemitism? Och varför i så fall? vad börjar en same, vad börjar en jude? Slutar en same, vad slutar en, en jude? Mm. Eller en människa... Är det bara att ta på sig en lustig huvudbonad så är man något av det? eller Vad Hur fan? Mm. vad är det där? Det är mm. inte så att det här är skapat av någon anledning. för Innan vi kom på det här med raser och såna grejer, eller människan, den här rasbiologin. Ja, då var det mm. väl inte näst Gick de runt och sa liksom att vi är samer? Och, och för att vad? Mm. Och definitionerna, lustigt nog, alltså, så är det någonting med språket då. Och då ska man ha, eh, på tro, kunna trovärdiggöra då att man har haft det i... i ja. Det är samma skit som det med det semitiska språk. Alltså. Ja, ja. Det är, alltså rena det, är så jävla, jävla. det är rena jävla godtycklighetsgrejerna. Ja, Det är helt värdelöst. Det mm. påminner lite om uh, könsdysfori ja, resonemangsmässigt. Sådär. Men det, är liksom... ja, men det är ju ah. samma jävla kalanka metod hela tiden. Det är ju helt otroligt. Mm. Alltså. Ja. Det handlar bara om att plantera mm. historier i huvudet på folk. Och Reidar har väl presskonferens idag var på Grand Hotel i Norrköping tror jag. Så skulle det vara hörde jag. Ja, elva. Men... Ja. Ja, och han ska uteslutas ur partiet. En sak jag alla fall, helt säker. Det är mm. att Reidar vet en massa saker. Reidar har varit med länge i Norrköping. Mm. Mm. Karin Jonsson, mm. Reidar och Stjärnan. Mm. De känner varandra. De mycket. känner varandra ja. Så mm. att de har, ingår i olika partier. Mm. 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 Som är det. Om Reidar väljer, nu när det kommer nya åklagerier <laughs> mm. från EU, mm. att känna att han vill göra en samhällsinsats för första gången. <laughs> då kan man säga att svartbygget och Berredal på Kolmården kommer att hamna i ett annat ljus. Alltså. Jag tror att vargarna kommer att hamna i ett annat ljus. att Delfinariet kommer att hamna i ett annat ljus. Jag tror att alltihopa kommer att hamna i ett annat ljus. Ja det här med djurparker och djur överlag så det här kan mm. bli... Det kan nog sprida sig vidare från om Det, det är, kan, kan nog, det. nog göra det. Jag tror Borås Ja, djurparker. ja. Oh. Oh. Till exempel oh. parken, Där hade de släppt. Kanske... De är slut nu. Ja. Och vet du vad? Konstigt. En europeisk allians vill ko utrota kokainsmuggling i hamnarna. <tryck> ett... Vet du vad som är konstigt med det? Det att de inte kommer på det för nu. Ja, Jag tycker bara det är tur att de gör det nu. Alltså, egentligen <tryck> ah, alltså. Ah, ah. Man, säger, man säger som han, skärt Fylking där alltså. Ja. Ah. Ja, ah. <tryck> ah, nu... jo. Nej, men det blir bra det Ja, jag vet inte. Ja. Ah. Och, och som sagt, det är många piga kommentarer. Alltså en del är mindre piga helt enkelt. Mm. Eh, Jävlar ja, mig, så ja. mm Och i amerikanska medier där så, så ställer man frågan, skulle kanske eh, ungen bli uteslutet ur Nato då, med avseende på att man håller på att trillska så här med släppning? Mm. Ja. Ja, kanske det är. ja, man vet ju inte hur det här slutar. Nej, nej, nej. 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 Det är speciellt mm. Och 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 Micke börjar ju figurera här. Rekordutdelningen är inte så populär på alla håll. Och, och varför inte en bankskatt? Frågar då om ni. Ja, ja han har ju varit finansminister så man ska ju inte förvänta sig att det kommer något om skuldmättnad och så ifrån Nej, det ska man inte. Ja. Varför ska man inte bara förstatliga hela skiten då? Därför att det är kommunism. Vad är det du inte fattar? Jag vet inte. Ja, <laughs> oh, nej. Ja. Oh. Och alltså det där, med, oh, det där med grundstrukturella saker för samhället. Mm. Och enskilda vinstmaximeringsintressen som oh. kontrollera det. Oh. Kronofogden börjar väsnas som att skuldkris drabbar välavlönade som söker hjälp nu för det här. Mm. Ja. Och det kan vi väl tro, men det var ju rasisten så att det var 20% av svenskarna som hade problem med... Ja men de är en lön borta ifrån problem med ekonomin. Mm. Mm. Ja, men nu pratar vi miljoner människor i det hela landet. Mm. Så, ja. Ja. Det får se. Och det här med samerna... Alltså, för de, alltså, hur mycket markyta har samerna? Vet du Ungefär halva landet. Och, och de kostar svenska staten en miljard om året. Och en miljard för att hålla koll på en sån stor landyta. Det är fan ingen stor summa. I Nej. Det, nej, det har de arrangerat. Men bak. om de är de mellan 20 000 och 40 000 stycken och kostar en mm. miljard, borde inte det räcka till att avlöna de avlöna dem? Det gör det också faktiskt. Mm. De. Mm. Väl... Men de har bara 57 000 i genomsnittslön då? Mm. är alltså. Men, mm. men de driver ju ren med helikopter. Jag undrar hur intresserade de är av sin jävla renäring om de inte får ta del av resten av samhället. Utvecklingsskräddar, ja, helikoptrar, ja. snöskotrar, diesel. Ja. Är någon lika intresserad av vad som är då, tror jag? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det ja. kan man göra, faktiskt. Det? Ja. Det är när enskilda ja. särintressen ska gå före det allmännas ja. intresse... Det, nej. det är inte det bästa. Men nej. vad är då det allmännas intresse där uppe? Ja. Ja. Mm. Skulle det kunna vara naturresurser? Ja. Men som sagt det blir väl lite grann så det blir, ja, jag får lite känsla av det här med eh, att skogsbolagen då i allmänhet och kanske ett stort rackarns i synnerhet då kommer att ställas mot det här särintresset För det saknas ju kvoter då så att säga. Men det, på sikt så innebär ju det naturligtvis att det kommer inte bli så mycket avverkning som det har varit. Av naturliga skäl helt enkelt. Och, och det, det behövs ju inte heller. så alltså, Det här med att elda trämassa alltså. Och, och, och sen mm. sälja tillbaka energin till kommuner och såna grejer. Det är ju en jättestor del av de här verksamheterna. Ja, det är ju så men... alltså. Elda eldas en hel del. Ja. Mm. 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 Ja. Mm. Och utländska bolag köper skogsskifterna för att få tag i utsläppsrätter. Vad är det för jävla dumheter? Liksom? Värre än skuggbanksystemet nästan. Ja, faktiskt. Och, ja, ja, ja. Och det är ju ingenting annat än ett finansiellt instrument för att hålla liv i den här skiten. Ja, men så, så är det också. Ja. Ja. Och som sagt, den eh, geopolitiska aspekten handlar om att rasera NATO inifrån samtidigt som Sverige enligt Kreml då ska komma att eh, utgöra en avnazifierad, neutral och avmilitariserad förebild för Ukraina i vad som kommer alltså. Och, och det måste till ett skärvent här uppe då i den skandinaviska teatern också. Mm. Ja, och det är därför vi har ja, den här också. övningen nu då. Mm. Och, och det här skärventet så då ska motivera då den här politiskt trovärdiga förvaltningsassistansen som då kommer. Mm. Som i sin tur då går ihop med den förberedda lagstiftning som Sverige har inför det här, skaffat sig inför det här ska jag säga. Ja, skaffat sig eller fått eller... <laughs> ja. ja, men så. Blivit begåvad med. Mm. Ja. Och Skyttedal eh, gjorde mycket riktigt som vi sa. Här har vi inte hört det sista av. Eh, var Lady d Vibbar när Skyttedal får fri tv-tid alltså. Mm. Kan det vara så att hon tänker berätta något hon också? Det kan det vara. Jag tänkte på det, vi har ju grundat lite på det att vad fan, det måste ju hända någonting. Vi ska kanske ska få lite pausunderhållning här ett tag. Mm. Lite svensk inrikeskorruption och ja, men hur det fungerar. Alltså. Och, you never know. Ja men tänk det om är... eh... Sara Skyttedal och Reidar Svedal. Ja... Det skulle väl ändå kunna vara lite... Det är en början. Sara har ju lite... liksom... Hon har ju varit med lite grann så där med på, när hon var ihop med Robert Nord och, och ja, de, hon och... och Robert och Anders Lindberg där och EU-Åsa också då naturligtvis. Och det har ju dragits lite mm. Slickstenar det vad jag förstått. Ja. ja det är ju lite sådär alltså. Oh, just. Mm. Och jag vet inte jag, jag har ju till och med träffat henne som hastigast. Jag såg på Almedalen. Mm. Ja så, den, där så, den där filmen är ju roligare, då. Och, Ja, Men ja. Hon, hon gav ju inte intrycket att vara sådär jätteroffervillig för andra. Så. Nej, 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 nej. nej. <laughs> Men eh, vi kanske ska be någon lägga upp den här filmen. Gör gärna det. Klippet med Sara. Ja, ja, vem, vem, är, är din herre? herres, vem är din herre? Är det Wallenberg <laughs> som är din herre? Är det Wallenberg, Wallenberg som är din herre? <laughs> <laughs> ja, Jävlar vad det var. Ja. ja. Mm. Tänk vad tiden går. Då. Ja, det är så, för Gamla goda glada minnen. Ja. Olycka med militärfordon på E4 söder om Sundsvall. Alltså. Mm. Men de fick rensas upp ganska snabbt igen. Och på, ja, det sa så i alla fall. Det är så, så. Jag, jag vet om inte hur det du var i verkligheten. 20. Nej. Faktiskt inte. Mm. Och med det sagt också så ska man faktiskt veta att olyckor faktiskt händer. Så är det också. Mm. E ja. Men ja, det är ju lite lustigt att de händer nu. Mm. <laughs> Tove livendal? Eh... Ja. Uh -huh. Bli programledare i SVT. Jag sa ju det här för något mys sen, att jag trodde att Tove skulle stå fast vid eh, familjens häng. Det här, mm. Antingen ska hon alltså göra en insats då, för, för, försöka ja, trovärdiggöra något som har, får allt mindre trovärdighet. Mm. Ja. Eller också så kan det väl vara så att hon ska berätta saker som Ja. Som, också, som också är trovärdighet påverkande Så kan man säga. Det, kan man det vet vi tidigare. inte än. Alltså. Men vi lär nog märka Jag har haft <laughs> rätt mycket korrespondens med henne mm. genom rätt många, under rätt många år. Alltså, så där. Så, och det är väl ingen... Liksom, och därför har jag varit å, återkommit i det här. Hela tiden. Jag tycker Det är mm. både tråkigt och tråkigt, eller om man ska säga att det blir, behöver bli så. här då. Mm. Mm. Men... Nu är det ju så alltså. Faktiskt. Och är det så så är det ju så. Fan ja. Så? Ja. Ja jag vet inte Conny. Det är en fantastisk tid alltså. Det är inte så små saker. Det är inte så små saker. Det är det inte. Nej. Det Nej. måste säga att det... Ja vadå. Slut dragen för att rasera Nato. Mm. Ja. Det är väl det vi ser troligtvis nu? Ja. EU. Nato, vad heter han? Nathan Schacher tror han heter. I Dagens Nyheter. Han är mycket, han är ofta på Netanyahu nu och sådana grejer. Okej. Okay. Mm. Ja. Jag tror faktiskt Netanyahu kommer vara med ett tag. Ja. Han har redan varit med länge. Men... <laughs> oh, ja. se. Han har lider lite grann av samma sjuka som vi gör i, som land betraktat. eller Israel lider av lite. Alltså antalet människor som har man ska kalla en realistisk bild av verkligheten. Alltså. Det är nog ganska litet. Mm. Det är ju det alltså. Det kan, kan man nog utgå ifrån. Ja. Den svenska humanitära stormakten och det utvalda folket liksom. Det är lite samma eh, av, vanföreställningskoma liksom. Ja, oh, ja. Visst. Mm. Man kan väl säga att den informationen de har fått sig tilldelad har varit noga utvald. <laughs> mm. Så, ja. Och de har ju Ja de har ju lärt sig skrika antisemit om allting. Ja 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 herregud. Det får de med sig som bröstmjölke. Den här mm. martyrrollen, det är synd om mm. dem. Ja, det är fint liksom. Och fan, jag det är synd om dem för det är synd om människan helt enkelt. Ja, men... Det är inte mer än så. Det är inte men mer jag... synd om än andra. Men, men det, är, det är som är lite sådär som man faktiskt skrev bra i den här artikeln som vi skrattade åt sin i helvete. Det var ju det där man skrev då att man förvägrar ju samtidigt de, de människor som de också kallas för samer som inte är med i det här. Då, då. Ah. Ja, man förvägrar mm. ju dem rätten till lika behandling i landet. Alltså. Mm. Ja. Det, det är det här alltså. Mm. Och, man säger sånt och... lite till folk. Mm. <laughs> men men en, en skillnad är ju då är den att eh, samerfrågan är ju liksom inte en religiös fråga på det viset som religion mm. betraktat. Och, och där lag så är de ortodoxa människor, de ortodoxa människorna, judarna... Då, de är ju liksom en sak. Men de är ju heller inte för det här med politiserad religion. De är ju inte, är inte så det. det. Såna, mm. Mm. Och, och, ja, en politiserad religion. Det är, det är som att samerna då skulle vara någon politiserad etnicitet. liksom. Mm. kan man säga. Man, man liksom... Ja. Nej, men tankegodsen för det här samhället och grunderna. Och, nej, det, är alltså det, det är fruktansvärt. Ja. Petar man på det, så bara, mm. bara försvinner det ner. Ja, det är helt det är otroligt. Det finns, alltså. Men alltså, det finns inget under ytan. Nej, alltså det är så tomt. Det är jävla ja, ja visst visst. Men det här med... Äh, ja Vi har ingen konstitution, Nej äh, men det. vi har ett konstitutionsutskott. De andra det har konst, konstitutionsdomstol. Ja, de ja. I, våran, ja. I vårt konstitutionsskott kan man få prickar om man dyker, om man dyker upp. Och det är frivilligt. Det är det. Ja, ja, ja. Ja. Och jag vet inte, ja. jag tror rekordet är 8-9 prickar. Och, sånt där och, och alla vet ju vem det är så hemskt. Det är straffet. Ja. <laughs> Nej, ja, ja. Nej. ja. Nej. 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 Men om land nu ska byggas med lag och det kan man hålla med om. nu om det kommer att handla om konstruktion, vad ska vi bygga det De Vad är det för lagar vi ska... Grundlagar. Folksuveränitetsprincip. Mm. Ja. Kom igen nu. <laughs> vad, vad, vad säger om lite maktfördelning faktiskt? Maktdelningsprincipen är någonting som vi ska ha. Det, mm. det är bara så alltså. Ja, vi måste ha en verkställande, vi måste ha en lagstiftare, vi måste ha en dömande del alltså. Mm. Ja. Och de här tre ska hålla koll på varandra. Mm. På sidan, va? mm. Och vi ska inte ha något tjänstemannavälde som cementerar det här på det sättet. Alltså. Nej. Nej. Det måste det vädras. Vara... Ja, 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 och det ska ju helst vara så få mellanled överhuvudtaget som möjligt människor emellan. Ja. Så är det ju alltså. Ja, visst. Mm. Däremot blir det, det måste ju finnas mellanled ner när oh, stora grupper folk om vi ska dela in oss i länder och så här. Så, ja, då måste det finnas mellanled. Så också. Ja. ja. Men för det är det här med... Oh. Alltså staten står... Det är ju som han i Brasilien är nu. Staten är fin. Ja, visst för det, för det, Eftersom den drivs av enskilda vinstmatchningsintressen så, så blir staten fin. Mm. Men vi måste ha en stat. Ett samhälle måste organiseras. Det bara är så. Ja, Staten måste vara vi alltså? Ja, visst. Exakt. Mm. Och det betyder att vi måste vara engagerade det är någonting mer än vår egen lilla vi kan roffa åt oss. Alltså. Mm. That's it. Ja, det, alltså, vi kan ju inte gärna ha mer frihet om vi, vi klarar av att ta ansvar för. det. Bara så. Nej, för om vi det så tar vi livet av oss. Mm. Så fungerar naturen här. ja Kan du inte hur du har, din frihet har det men då dör du. Mm. Ja, ja. Så, rätt, så rättvist är det. Mm. Mm. Ja, man får väl säga att eh... Nu har, vi, nu har vi hoppat över så lite mått. för det är liksom inte mycket att... Ja, de ska samarbeta i hamnarna liksom. De mm. behöver ju liksom inte ta upp att det har organiserat. Det, det många saker får vi säga ligger med implicit och det bör man ha förstått. I det här läget. Och, och man det, har har... Ju samma, det har ju samarbetats inom hamnarna förr men nu ska vi samarbeta åt andra hållet. <laughs> ja så kan man säga. <laughs> <laughs> ja ja, fan, det är inte Det här är Nej. Mm. Nej, fantastiskt alltså. Det här. Hur det växlar upp alltså, det... Ja, ja ja. Och sen den här öppningen så, som. Orban lämnade det att hon inte skulle bli sist att skriva på. Mm. Då är ju frågan, ljugan, eller? Ja. Eller menar han var han Vi lär få veta. Mm. Det är fullt med cliffhangers nu. Ja. <laughs> ja men det här det är, över, det är det. över helgen. Ja. Jag tror det blir en del nato i helgen faktiskt. Så här. Ja, det tror jag, jag också. Ja. Och vem vet, det kanske kommer något mer från Kristdemokraterna och Ebba och... Ja. Man jag vet inte. nej Vi får ju ta reda på senare här nu. Ja, sen. Ja. Det får du göra. För du postar, kan jag posta det sen, för jag ska packa och fixa. och tryxa. Ja, ja. Be mig senare idag. Ja. Mm. Så på måndag blir jag själv, antar jag? Ja... Det, det, vi, vi hörs om måndag. Ja, ja. Ja. Det beror på om jag ska jobba eller inte. Det, ja. mm. det är grejer. sig. Ja. Men för alla som tycker att det blir för mycket skratt och flams och så, ni får ni hoppas på att jag inte är med på måndag. Jag ska sitta här och jag Det gör ingenting ja. heller. Det... Nej. jag är trött och måste vila så får det också bli så. Ja, ja. Ja. Du gör det så bra. Och dessutom jag uppskattar väldigt de visen jag inte är med. Jag bara kan <laughs> sitta och lyssna. <laughs> ja. Mm. Ja, kära vänner, med det så får väl vi tacka för den här veckan. Mm. Ja, Och eh, som sagt, ni är fantastiska. Och mm. det här blir fantastiskt bra. Och nu kommer det stor dramatik alltså. Mm. Ja, februari blir nog inte tomt. Nu är det några dagar kvar, men, ja, men februari blir riktigt Det kan man säga. Helt garanterat. Så, så kära vänner, trevlig helg på er så hörs vi senast måndag. Japp, yep, tack. Okej, okay. hej, hej. hej.